Det bästa med min rollkaraktär är att Maja är så himla... Alltså jag tycker att hon är modig. Och hon är... Alltså hon är ju med om väldigt mycket. Men hon fortsätter ändå kämpa. Vilket jag tycker är väldigt fint. Det värsta med karaktären, det är väl typ att gå på toa med lösmage och massa kjolar. Det kan vara lite tricky. Filmen i tre, med tre ord skulle jag säga är kärlek, liv och mod. Alltså jag skulle bara säga till henne att du gör det bra. Maja skulle nog säga till mig att var här och nu.